kärlekens element. Luft. Jag vill ha en inhalator med din andedräkt. Ty det är det enda medicin jag behöver för att kunna andas. Jord. När jag dör vill jag endast begravas i jord som du har vandrat på. Ty det är det enda jorden jag kan helas i och få din styrka. Eld. Jag vill ha din blåa glöd ifrån din vackra aura i min själ. Ty det är endast med den jag kan bli stark och möta helvetets eldar. Vatten. Jag vill i min ego ha ett gyllene badkar med dina tårar. Ty det är endast där jag kan få ny energi och återfödas efter min kamp mot döden, där jag med kärlekens element av dig och mig och av kärleken gått segrande ur striden mot djävulen, gott mot ont.